33 Newton, bestem en primitiv funktion, stort f av x till f av x, liten. Så har vi f av x är lika med 2 multiplicerat med x, så det är med 5, parentesis, kvadrat. Parentes, inte parentesis, det var engelska. Kom ihåg att vi har inte lärt oss den här, att vi har två termer inuti parentesen och sen har vi upp till 2. Så den som vi kan är att vi kan multiplicera det. Det här är en kvadreringsregel som gäller x upp till 2. Subtraherar med 5x multiplicerar med 2 så har vi 10x och därmed 25. Och multiplicerar vi in 2 så har vi 2x upp till 2. Subtraherar med 20x och därmed 50. Så primitiv funktion blir 2x upp till 3, dividerar med 3. Ser ni det? Att när vi har f prim, alltså f prim x som motsvarar f av x, som är andra grad, det här är andra grad som vi har påvisat där redan, då får vi en tredje grad som är primitiv funktion. Så har vi negativ 20 x upp till 2, dividerar med 2, och därmed 50 x då, därför att här är det x upp till 0. Simplifierar vi så har vi 2 x upp till 3, dividerar med 3, så tar vi 10 x upp till 2, och därmed 50 x.